tvekan var den här amerikanen allra mest redo. Erik Heiden blev en följetong med en segersvit som den olympiska historien aldrig förut sett maken till. Han vann 500 meter den 15 februari. 8 dagar senare hade han vunnit alla 5 distanserna. På milen var hans särklass total. Där startade han med den ryske världsrekordhållaren Viktor Leshkin. Men honom ser ni inte. Heiden vann med 200 meter, slog världsrekordet med 6 sekunder. Det lyder nu på 14:28:13.